helt bekväm första skidturen med de nya skidorna. Hon har burpat en gång bara. Oj! Ska jag ta av mig nu då? Ja, du behöver inte vara helt ärlig. Det har ärlig. Gått jättebra. Jo. Bara 16,8 mil kvar. Det var ju bra. Ja, att det går ner. Ja, det var ju tur. Det är för långt för att köra ifrån det. Nu ska vi se vad Sivan har fått ihop för någonting här. Hon har hittat någonting i kuvertet. Ja, en viss förvirring blev det eftersom jag inte hade läst sms:et som campingen skickade till oss. Där stod det nämligen att det bara var en liten broschyr i brevlådan att hämta. Hittar du ingenting? Nej, fanns det här? Två broschyrer och en konstig nyckelgrej. Vad skulle det finnas där till mig? Ja, jag har fått ett mejl att det ska ligga i en brevlåda. Det ska ligga på någonting? Ja, så man kommer in på toaletterna förmodligen? Det kanske bara är vi då. Vad står det på den? Nummer 91? Nej, på nyckeln. Står det ingenting på den här? Tvättrum. Ja, tvättrum. Det var väldigt simpelt. Och det här är ju en hel del bilar. Det är ju dött. Vadå dött? Tror du det skulle vara fest här på gården eller? Det här är ju bilar och husvagnar. Hur tänkte du? Men här verkar det som det är året runt, eller alltså vinterboende här nu. Det här stod vi förra året, men här kunde man inte boka nu. Så det är fasta platser i år. Nu ska vi se här. Vi måste gå ner här. Tjenare på er allihopa. Nu är vi framme i Skövde och Billinge camping och stugby, eller Billingens camping och stugby. Det här bokade vi för flera veckor sedan, för min tanke var att om vi är riktigt tur så kan vi åka lite skidor. Både jag och Siv. Siv har ju beställt nya skidor nu också. Och så vi hade lite förhoppning. Sen har ju vädret varit lite si och så att ja, det har regnat, det var tråkigt väder i hela Mellansverige, så att vi var faktiskt lite osäkra. Men på vägen upp hit så läste Siv, då hade det kommit information om Billingens skidspår att de är stängda hela helgen, öppna på söndag eftermiddag för de ska göra mera snö på dem. Och då försvann ju förhoppningen på vägen upp då att vi kanske skulle få testa och åka lite med Sivs nya skidor också. Men det skedde sig. Och när vi kom upp här nu så såg jag ju att det var ju spår och allting där ute. Så att det hade ju gått att åka skidor. Men de vill väl fixa så att det blir ändå mer snö. För nu ska det vara kallt i flera dagar. Vi står väldigt nära servicehuset som är här bakom. Där är servicehuset. Och så har hubben fått plats här. Jag har satt på mina isoleringen på fram- och sidoruta också. Och så har vi faktiskt ett täcke som vi hänger på insidan också, fram vid rutan ner till golvet. Det gör mer än vad man tror. Det gör jättemycket faktiskt. Sen vi börjar med det så har vi märkt att det är en bra lösning på att inte få drag in i bilen. Nej, nu ska vi in och dricka något gott tänkte jag.
Det är fan kallt ut alltså. Är du med, Harry? Oj! Puff, sa det. Det är sjukt på mig. Vi går då, Ali. Ser man vilken rejäl hög med snö det blir det. Vilket underbart väder alltså. Fantastiskt. Idag, eftersom det är så fint väder också, så ska vi passa på att steka hamburgare på Murikan, tänkte vi. Jag snor det nästan. Plocka fram grillen och så använda Murikan på grillen. Det har jag gjort några gånger och det funkar för jäkla bra. Då får man riktigt fin glöd och bra hetta på Murikan också. Jag vill ha mackor. Ja, men jag vill också ha lite mackor. Jag har leppastej också med mig. Jag tror jag ska ta en macka med makrill i tomatsås. Det är så jädra gött. Är det någon mer som tycker det är gött där ute, så lämna en kommentar. Makrill i tomatsås. Det älskar vi. Äter du sånt bröd nu? Ja. Vill du komma upp här, Ali? Varsågod. Kom. Kom där. Ja. Kom. Ja. Tack. Tack. Så går jag. Vad sa du, älskling? Jag kan ta mig framåt med alla kläder på mig. Ja. Jag har full vinterutstyrsel här. Det tror jag att du kan. Kom här, Holly. Ja, det är inte bara sig. Jag sticker. Fan, vad snö det blir. Har du sett den kullen och hela vägen ner här? Fast vinden påverkar ju en del. Jag menar, snön lägger ju sig där de inte behöver den nu här nere. Det är den nya skridskobanan här i Billingen. Det är jädra fint alltså. Tak och allting. Hallå, mina små älsklingar!
Det ser ut som en svart Michelin-gubbe. Badet det här, Billingebadet. Sicken utsikt de har här uppe. Det ligger bassängerna här. Det är olika bassänger och soldäck. Och soldäck, bastu, barnpool, WC, omklädningsrum. Servering är det här uppe på sommaren också. Fan, det är stor plan av de här små knattarna spelar på alltså. Det är ganska häftigt med det här Billingens fritidscenter eller sportcenter eller vad man kallar det. Här finns ju jättestort bad på sommaren och de har jättefin skridskobana, längdskidåkningen, camping och stugby, stort hotell här bakom och slalombacke här också. Vi går upp och kollar lite i slalombacken om de fortfarande har snö i den eller de kanske gör snö idag eftersom de gör snö på, i skidspåret. En härlig utsikt här uppe. Den är ju flera hundra meter hög den här kullen. Ja, här var inte mycket snö i slalombacken. Här behöver de göra... Jo, de gör snö där nere. Ja. Där nere är snökanonerna igång. De kommer nog köra upp snö för det är mera snö där nere. Det är bitande kallt här uppe. Det. Ha? Så. Kolla här, nu har vi ju, nu har Simon gjort i ordning Lumumba. Titta vad gött det ser ut. Ska vi se om den är lika god som sist när hon gjorde Lumumba. Då var hon så orolig. Jag vet inte hur mycket rom och grejer jag ska ta. Hon tar aldrig för lite rom. Och nu tog hon den här julrommen vi har som är smaksatt med massa goda grejer. Det här blev jättegott. Herregud. Får vi ge Sivan beröm där. Den var jättegod, Siv! Fantastiskt god! Ja, ska vi se. Jag tror inte... Vi har nog aldrig lagat hamburgare på Murikan förut, så det blir första gången. Ja, och det har vi glömt nu igen, tång va? Fan, jag tänkte på det igår. Att vi skulle ha en tång. Vi har ingen stekspade heller. Hur fan kan vi glömma det va? Ha? Riktig stekspade, ja det kanske vi har. Men det räcker ju, då får jag ha stekspade. Tång, det är bättre faktiskt med... Nej men nu blir en kall nu, ställer den där. Ställer den i stolen? Nej, om du ställer den försiktigt i mitten. I mitten. Fan vad god den blir med den rommen. Jaha. Hur många centiliter rom tog du? Det vet du inte. En bit upp i glaset. Jag vet inte. Man har ingen aning. Men det blir väldigt gott i alla fall. Lite otur med solen här. Skogen skymmer solen så... Vi får ingen sol på eftermiddagen. Vi stod där borta förra året. Och där är det sol bra mycket längre än vad det är här. Men i år har de året runt boende där. Så att det gick inte att boka plats där på P, tror jag det heter där borta. P. Det är folk som fikar där nere i skogen, ser jag. Så fint väder idag, så folk tar med sig fika och fika på de här promenaderna som är runt omkring. Ska man ta en Instagram-bild nu kanske? Ja, men jag har ingen mobil här. Det är så mycket att tänka på. Vad tror du, älskling? Det känns som att om jag gottar ner... Murikan där i nu så känns det som att det börjar bli färdigt.
Herregud vad hon lyssnar på mig. Ja, men tror du det är färdigt? Nej, men det går bra med brigat. Skit i det. Ja, annars så får du... Oljan står under soffan. Ja, men då får vi massa fett ju. Oh! Jädrar vad det smällde. Men du är van vid det, Olli. Nu kör de snö dygnet runt där. Mängder med snö. Det är en jättehög med snö bakom stugorna här. Och så är månen på väg upp där. En liten skära. Oj, vad det snöar. Det snöar ute, Peter. Kom. Kom, Peter. Ja. Det snöar. Ja, du får gå nu. Kom. Ja, kom nu. Kom, ja. Tillsatt en oberoende expertgrupp för att på nytt utreda branden på färjan Scandinavian Star 1990. Totalt omkom 159 personer i den branden. Tjenare på er allihopa! Då var det dags för en fredagsdrink igen. Och den levererar vi från Billinge Stugby och camping, eller camping och stugby. Kanske det heter Billingens också. Ett snöigt sådant, det snöar som fasen här. Men en positiv grej är ju då, som jag berättat innan, så håller de på och preparerar skidspåren. Så den här helgen stängde de för skidåkning i spåren, vilket vi inte hade hoppas på. Tvärtom, vi hade ju liksom lite förhoppning om att vi skulle kunna testa våra skidor, eller Sivs nya skidor och sådär då. Men så såg jag några i husbilen till här som hade varit och hyrt skidor. Det finns en skidshop här borta där man kan hyra och köpa också skidor. Och då gick jag och frågade dem och då sa de att de öppnar från och med imorgon lördag. Så har vi riktigt tur då så kan vi ut och testa skidorna en sväng imorgon. Då blir det ju lite filmat i skogen där, hoppas jag. Från det ena till det andra, nu ska vi göra en drink som är superpopulär. Den heter Espresso Martini. Och det är en enkel cocktail, en kall cocktail. Fastän det då är kaffe så ska den vara kall. Och då ska man ha vodka, man ska ha kalua exempelvis och kaffe. Man kan ha, det finns lite, som jag brukar säga, olika typer av blandningar om man googlar detta. Man kan göra det på lite olika sätt. Man kan hoppa över kaluan och så kan man ha sockerlag istället för att få den här sötman då. Kalua är ju väldigt sött, plus att det ger lite kaffesmak, lite extra kaffesmak. Det bästa man kan göra en martini espresso på, det är att göra med en riktig espressokaffe, starkt espressokaffe. Vi har ju en typ espressomaskin här. Tyvärr är det inte så starkt kaffe, men vi nöjer oss med det kaffet. Och en shaker ska man ha. Och blandar alla tre ingredienser i shaken.
man ska ha 3 centiliter vodka, 3 centiliter Kahlua och så 6 centiliter kaffe. Så lika mycket kaffe som vodka och Kahlua tillsammans då. Så totalt så blir det ju 12 centiliter. Så ett glas som rymmer ungefär 15 centiliter kan väl vara käckt att ha då. En annan fördel är om man frostar glaset, lägger glaset i frysen så att det blir riktigt kallt. Då det bidrar till drinken att den är riktigt kylig. Vi ska shaka den med en isbit också, så att vi lägger en isbit i shaken och shakar den till den blir riktigt kall. Så vi börjar, vi kör 3 centiliter vodka. Så. Vi kör 6 centiliter espressokaffe. Och nu är detta nybryggt. Så det är lite varmt. Och vi vill inte ha varmt kaffe egentligen här i. För att när du ska shaka med is så det varma kaffet smälter i iset. Vilket bidrar till att du får mer vätska i drinken. Så att den får gärna kallna lite innan man fortsätter. Och så ska vi ha 3 centiliter Kahlua. Eller 30 milliliter, vilket man vill. Så. Jag kan röra lite så att den kynar. För den var lite varmt, mitt kaffe. Jag gjorde det för en liten stund, så men det var fortfarande lite varmt. Men nu kallnar det av här. Jag tar 2 stycken halvstora isbitar. Så, och så tar jag samtidigt fram mitt kylda lilla sötvinsglas, sherryglas, cocktailglas, kalla det vad ni vill. Det står till och med inristat eller ingraverat Mikael i det glaset. Ett gammalt glas som kommer från min mor, tror jag det är, som har fixat till det en gång i tiden. Så, då shakar vi de här 3 ingredienserna till det blir frostigt på utsidan så att den blir riktigt kall och den får skumma till sig så att kaffet liksom skummar. Så. Och så häller vi upp det i glaset. Det blir ett sånt här härligt skum på toppen. Det man med fördel kan göra här tycker jag, det är att använda kanske lite choklad och skrapa uppe på. Eller kaffebönor eller någonting för att få det extra fint. Jag har inte det här i bilen, men det här blir ju fantastiskt fint alltså. När man låter den stå lite nu så skiktar den sig så att kaffeskummet lägger sig uppe på. Ja, det är läckert det är det. Väldigt läckert. Jättefin drink. Inte nog med att den smakar gott. Väldigt speciell drink så är den trevlig att titta på också. Kan jag få den att fokusera där? Så ser den ut. Sivan har redan smakat på den en gång. Jag har också testat den några gånger så jag vet hur det smakar. En enkel cocktail att göra. Jätteenkelt. Lite vodka. Alltså 3 centiliter vodka. 3 centiliter Kahlua. Har man inte Kahlua så kan man göra sockerlag. Och sockerlag är ju väldigt enkelt. Det är hälften socker, hälften vatten. Värm upp i en kastrull. Låt det stå och kallna. Och så fyll på det på en liten flaska. Ställ det i kylskåpet så kan man ha det i flera veckor. Och det kan man ersätta Kahlua med sockerlag. Nu är Kahluan lite mer smaksatt än vad bara en sockerlag är. Så jag tror att det här är kanske bättre än bara sockerlag. Men det får man ju prova sig fram om man vill. Fantastiskt god. Väldigt speciell. Men det är ju en kaffedrink och den är kylig med massa smak. Jättegott är det. Finns ju också såklart massa historia bakom den här drinken som jag inte tänker dra, men jag tror den kommer från London. Ja, ni får testa det. Skål på er!
Ja, då går jag och duschar då, älskling. Ja. Ha, har ni sett eller? Inga småflingor. Ja, nu är det duschtime och sen så pratar vi faktiskt om att ta bussen ner till Skövde centrum. Och så se om vi hittar, jag har sett att det finns en libanesisk restaurang. Så jag tänkte vi ska gå dit och käka kanske. Oj, oj, oj. Nu har vi tagit oss ombord på en buss här, nummer 8, som ska ta oss ner till Skövde central. Ah, fan. Jag filmar inte. Älskling, var har vi hamnat någonstans? På en indisk buss. Ja. Det är det vi brukar hamna. Det blir fel. Ja. Nej, ja, vi skulle till indisk. Och det är jättefint väder ute. Det är det som blir fel, var det inte. Det snöar och är gudtrevligt. Vi hoppas att vi hittar något gott att dricka och äta också till den indiska maten. Det som har sånt som har bröd. Det var väldigt trevligt torg här i Skövde. Sivan till och med gillade det en gång när vi kom in i stan här. Och det var enkelt att ta sig från campingen också. Jo, det hade de också. Det var oroligt. Ja. De hade vin också. Jag funderar på om du ska få bestämma mat och så slipper jag titta. Ska vi ha något förrätt? Ska vi räkna här bröd eller? Pappa den? Ja, det tycker jag. Och så en extra sås där, vet du det? Ja. Här har de ju massa sådana här förrätter. Här har de sådana där friterade... Det är förrätter. Ja. Ja, vi får kolla här vad de har för något gött. Det finns en libanesisk restaurang här också. Tyvärr öppnade inte de förrän klockan 5. Så vi tyckte det blev lite sent. Vi har lämnat Harley också där uppe i husbilen. Men det tar vi en annan gång. Så nu blir det indiskt istället. Jag hade inte riktigt... koll på hur stor öl jag beställde. Det här var ju en indisk öl. Jag tänkte det kunde vara skoj att testa en indisk öl. Kingfisher. Grejen är att den är 65 centiliter. Det är ju... väldigt mycket öl. Ja, det är som 2, vet du, 33 centiliter. Jag kommer inte riktigt 2 dagar för den ölen. Jag tycker om den. Ja, nej, det är bara att hälla i sig. Man blir så kiss nu. Ja, då får man kissa. Var vinet okej? Okay? Mm. Nu jävlar, nu har maten kommit. Nej, vad gött det ser ut. Vad hade vi? Det är lamm. Det är den ena sorten är lamm. Kyckling. Och så var det kyckling, ja. Och så manbröd och så fick man ris till också. Smakar det bra? Mm, det är bra. Ja, det är... medelstarkt tog vi. Medelstarkt, ja. Det är ju sällan man... det inte smakar bra om man säger så. Så vi hugger in och äter och njuter av den indiska maten. Nu fann vi ju Sivs favoritbutik. Härifrån beställer Siv sina kläder från på nätet. Clarks.no. Ännu heter det. Hon hade inte en tanke på det förrän nu när vi gick förbi den här. Där hon bland annat köpt sina skinnbyxor. Och så var den stängd nu med såklart, det var ju typiskt. Annars hade man ju, hade man ju kunnat gå in och kolla lite där. Så, nu jädrar, nu ska vi ut och testa våra skidor igen. Det var ju ett år sedan sist. Sivan har nya skidor, så det ska bli skitskoj. Jag ser fram emot halvtid också, för då har vi lite gött kaffe med lite gött i sig. Det är mängder med folk i spåret. Jättemycket folk som åker. Och det är riktigt krispigt. Det är sådär, det är lite fuktigt i luften. Så det fryser och blir rimfrost på alla träd och så. Så det är ganska fint. Men tyvärr så har solen försvunnit. För en stund sedan var det solsken. Hur känns det, älskling? Det känns jättebra på. Ja, var det... jag blir helt... jag... var det jobbigt? Jag blir helt genomsnitt. Alltså. Ja, jag vet. Jag tycker det här är roligt. Men för fan för alla kläderna. Ja. Kan man åka skidor i bikini? Någonstans. Det kan, ta mig dit nu. Ja, det kan vi hitta ett sånt ställe. Oh. Det är det värsta, att ta på sig alla jävla skitkläder. Speciellt inne i en jättevarm husbil. Helt bekväm första skituren med de nya skidorna. Men hon har inte... jo, hon har vurpat en gång bara.
Oj! Våra följare undrar hur det har gått, älskling. Ska jag tala om hur det går? Ja, du behöver inte vara helt ärlig. Det har gått jättebra. Vi har åkt en mil nu. Väldigt mycket backa var det, men det gick bra. Du droppade näsan. Ja, jag har åkt så mycket jag har gjort. Det var väldigt mycket backa. Ja. Men det fixade vi. Det är äckligt att börja i backa. Vi har ju fixat det bra. Ja. Nej, jag skojar bara nu. Jag har inte åkt en mil. Vi har börjat. Det finns bara två spår som är öppna just nu. Ett är 1,5 km och en är 2,5 km. Och det var avancerat 2,5 km. Och jag är inte så avancerad. Det som är lite äckligt är när man kommer i backar och det börjar gå iväg utför. Och så är det folk i spåret och så måste man gå ur spåret. Det tycker jag är lite otrevligt. Jag ska säga det att jag har gjort mest slalom. Ja. Det är lite skillnad. Jag vet. Det är först andra år. Du har slalom hela ditt liv. Ja, inte. När jag var liten åt jag längd gjorde jag mycket. Men det är 102 år sedan. Nu ska vi fan mina glasögon. Vi ska dricka kaffe med rot. Kaffe med gottis. Det är liksom halva nöjet med lite kaffe och gottis. Här får du typ. Men det är svårt att lära gamla hundar åka skidor. Mm. Igen. Man glömmer aldrig säga det, men det gör man. Ja, jag tycker det sitter i. Jag är inte duktig, men jag har inte blivit sämre. Nej, men jag har dålig balans har jag. Jag är lite rädd. Ja. Det är lättare att slåna backen ner på jävla vänster, inte varför. Det känns mer stabilt. Ja. Tack. Det var väldigt gott kaffe. Var det? Mm. Det kanske var inte i Vålia, för det är inte gott. Det här måste vara ett annat sorts kaffe. Ska smaka? I Vålia dricker vi aldrig, vi har inte gott om kaffe. Ja, det var speciell smak på det kaffet där. Det var sådär extra strong. Det var romsmak på det. Ja, det är extra strong med romsmak. Konstigt med romsmak på kaffe. Nej, men det var bra start. De har öppet mål, start- och målområdet där man kan åka fram och tillbaka. Det är lagom för oss. Inga backar. Det är det visst. Jo, men man behöver inte åka. Vi började i backarna och det är lite speciellt. Och det är så mycket folk med så man blir stressad av alla som kommer och trycker på bakom. Jättemycket folk här på de korta spåren. Mm. Så det är folk överallt var man än är. Framför, bakom, vid sidan om. Men jag blir stressad. Idag blir det inte hamburgare, idag blir det ryggbiff. Två små ryggbiffar ska vi grilla till och götta oss med, tänkte vi. Då var det söndag idag. Den sedvanliga promenaden med Harley. Sen ska vi åka hem. Äta frukost och åka hem. När vi åkte hemifrån då var det helt barmark hemma. Och här är ju rena vinterlandskapet nu faktiskt. Jag vet inte hur det ser ut hemma. Det är säkert barmark där fortfarande. Men här har kommit mycket snö. Så det var... Det blev riktigt bra här på Billingen faktiskt. Här bor Laxe här inne. Titta Olli. Laxe bor här inne. Här inne bor Skogsmulle. Nu har barnen hängt massa pinnar till han här. Här luktade det kära här inne. Det är kära färger. Ja, här uppe märker man att Billingen ligger högt upp. Väldigt högt upp. Långt där nere har vi Skövde centrum.
Stort tack till alla ni som har tittat, och äventyrna fortsätter, och ni hänger med.